I came in with nothing. Now I got a mustache and a beard. Han har suttit där i 20 minuter högst, 15. Du blir lite mer fett nu. Jag hatar Joel. Jag tycker han är jobbig. Ja. Nej, jag tror inte det här. Nej. Men mammut, jag hatar han. Ja, och då ska vi inte gå in på mammut där. Hur mycket jag hatar mammut där. Nej, för fan. Det är därför mutar, därför att jag har fixat dem. Precis innan. Oj, vad gör ni? Linus, vill du ha påtåg? Ja, men gärna. Fan, du. Vad heter låten, Emanuel? Nej. Blockflöjt som kan tyska. Jo, det är det. Projektnamnet i alla fall. Men jag vet inte. Den kan heta... Det kan bli det. Eller så kan det bli eller Son of a Beach. Fick ni lite förslag? Son of a Beach. Åh! Va? Så funkar de va? Jag tror det. Vad är det? Det är sådana som har dödat varandra med. Nej! Ja! Vad häftigt! Jag vill också. Kör lite. Är den på? Ja, du förstår. Hur många har du? Du har en knapp där bak. Det är två fönster nu på bussen. Nej, det funkar inte. Varför inte? Är det inga batterier? Nej, man har massa på bröstet. Jag vill inte om det blir med tiden så kommer. Det är batterierna bara. Skjut honom. Fast de funkar inte. Har du startat den? Ja.
Okej, det är slut på batteri. Det är bara för... Ja, vi får fixa det sen. Så får vi gå upp. Det kan man ju köra annars, det är rätt nytt när man hör så här. Att jag är vacker? Ja, men det vet man. Det är så vackert! Nej, men du vet ju det. Är... Och så kör man utan tröja. Så är det ju. Alla vocal-killar kör utan tröja. Ofta kör jag utan tröja. Lite hur det låter. Sen började jag spela bok.